Håller på att renovera fram gafflarna. Egentligen så tänkte jag väl bara sätta i styvare fjädrar. Jag beställde de styvaste som fanns till de här gafflarna från KTM. Men jag tänkte att det är lika bra att packa om dem när man ändå har isär dem. Och jag behöver ju det här verktyget för att få på packboxen så att den går in i tuben. Så jag har börjat göra en sån. Det är bara en 60 mm aluminium rundstång. Jag har borrat igenom med 36 mm borr. Och så har jag slitsat den på båda sidorna, så nu är den ju delad. Så ska jag svarva det sista nu. Om man svarvar den först och sen slitsar man den, så kommer den ju inte klämma runt. Alltså det blir ju glipor när den väl är färdig sen. Om man sätter den på gaffelbenet. Och det vill inte jag ha, så jag gör så här. Kanske någon undrar varför jag har gummiband här, och det är för att de äter upp vibrationerna. När man sticker ut svarvbommen så här långt så vill den svikta och sen kommer den upp, ja den vibrerar massa. Så sätter man gummiband runt den, då äter det upp mycket av vibrationerna. Jag har bara satt ihop den här buntband, men den vill glida isär eftersom att den är delad i två. Så jag ska göra en hylsa som går perfekt över den här yttre diametern så att den håller ihop medan jag svarvar inre diametern till rätt mått. Varför vill den inte? Så. Nu är gafflarna renoverade. Grövsta fjädrarna som KTM säljer till de sitter i. Får se om jag måste göra några distanser eller inte. Jag har ingen aning om hur pass hård de här gafflarna kommer bli nu. Det skulle vara 378 ml olja i varje ben, men jag satt i 400 jämt. Så ja, vi får väl se. Sitter och kollar gaffelförsprånget på de här gamla Showa-gafflarna innan jag byter nu. Och det man mäter då är att tänk att man drar en linje rakt igenom styrstammen och så ner till golvet. Och sen tar man en linje precis i 90 grader från golvet och rakt upp till hjulaxeln. Och då blir avståndet mellan de punkterna nere på golvet då, eller på marken, det är gaffelförsprånget. Man ska hålla sig mellan 5 till 13 cm har jag läst mig till. Här var det 7 cm eller 70 mm.
Ända sedan jag gjorde styrstammen så har jag stört mig på att jag inte gjorde hål igenom och lämnade en ful liten plutt här i änden av den. Så nu har jag gjort en sån här hylsa som jag har delat i fräsen. Så jag kan klämma om den här i mitten, för det går inte att hålla den här på något sätt i sjucken annars utan att skada den. Så nu ska jag borra hål igenom. Det blir en 14 mm borr för att det är det jag har som är nog långt. Så jag pressar i styrstammen igen. Nu går ett hål här rakt igenom. Ser mycket bättre ut tycker jag. Jag har även monterat styrstoppen med rostfritt. Så jag har rostfritt styrstopp och rostfri skruv. Det är som att be om att få det att skära ihop, men jag har inte planerat på att ta loss dem, så det funkar nog bra. Nu måste jag provmontera den igen och se att de hamnade rätt. Ja, det här funkar nog bra. På ett finger emellan här ännu. Den här sidan så är det gaffelbenet som tar i kylarlocket först. Före kronan tar i kylarvingen då. Och det är ju ännu ganska bra marginal där. Så där är jag inte oroad. Ja. Det blir väl typ att göra en hjulaxel som nästa projekt. Jag har slipat ner den här axeln lite grann nu. Bara klämt här dubbeldockan mot och så kört med smärgelduk. För att jag hade problem med att den gick inte riktigt i lagren. Nu går den i. Sen kommer nästa problem. Den går bara genom ena lagret. När den kommer till andra lagret då nyper den fast. Och då hade jag den liggandes åt, precis åt det här hållet låg den. Och den gick igenom typ så långt, sen fastnade den. Och jag provade banka igenom den, men då ville lagret komma med ut. Jag tänkte att de inte linjerar, men det var inte så. Utan det är så att det är någon specialmekaniker som har varit här och förstört ytan i lagersätet. Så att när man slår lagret i botten så nyper den ihop lagret, så innerdiametern kommer minska. Man kände att lagret gick ganska tungt. Så det jag har gjort nu är att jag har svarvat en distans som höjer upp lagret 6 mm. Och då går det bra. Och det finns ännu nog med gods för att packboxen ska sitta här. Den hamnar ungefär kant i kant. Och ja, jag ska byta bromsskiva. Den är inte så sliten, men det är någon så kallad mekaniker som har varit här och snittat med rondellen i skruvarna för att man inte hade en torksbits hemma. Hur man nu runddrar en torx. Och sen tänker man att en platt mejsel är bättre. Det är lite bortom mig. Men vad vet jag. Spännande. Nu. Ha. Vilken grej. Hjulaxeln färdig. I rostfritt. En M10 x 1,25 gänga i änden, så ska jag ha en skruv där. Så det är väl nästa grej. Den blir i 70-75 aluminium. Har gjort 2 stycken distanser i rostfritt. Får se om jag nu har måttat rätt.
Vad dumt blir det där fel. Vi tar så här då. Det där blir helt fel. Och jag hade räknat lite fel och det visade sig att den här stack ut för långt mot hjulet så att den hade gått emot packboxen. Så jag har fräst ner den 5 mm nu, så nu borde jag ha nog med utrymme. Ska jag göra nya distanser med rätt mått den här gången, tänkte jag. Nu har jag nya bussningar, eller distanser som det heter. Får vi se om det funkar bättre den här gången, och gör inte det, då kanske jag måste fundera på att skaffa en annan hobby. Vad är det som inte vill? Säkert rörstumpa. Nu ska det bara vara att banka igenom den där. Så. 16 mm där. Och 16 där. Fränt. Den där. Jag är ingen expert kanske på bromsen, men jag tror inte att man ska ha fett på bromsbeläggen. Jag tror det blir ganska dåligt. Måste nog torka bort det. De här beläggen har ju haft fett på sig, så de borde egentligen byta, så de ser inte så fräscha ut. Men de får sitta tills vidare, så byter jag dem samtidigt som skivan sen. Sådär, nu sitter den där. Och nu kanske någon tänker, när jag har gjort 2 små fästen istället för ett större, att den här kan ju vrida sig. Den kan fara. Det är mekaniskt stopp. Jag har dragit den så långt åt det hållet som det går. Och den sitter bra ändå. Anledningen varför jag inte gjorde ett lite mer komplicerat större fäste är för att jag planerar på att byta ut det mot så här radialmonterade bromsok i framtiden. Eller ja, inom snar framtid. Så jag orkar inte stå hur länge som helst och göra ett fint fäste för det här oket. Svarvade 2 stycken styrpinnar hit istället. Det är bara stuckit av 2 skruvar som har hals, så att det muttrar underifrån så de hålls på plats. Så när man sätter dit den här crossplattan så är det bara att haka i dem. Det är ganska svårt att komma åt att sätta i en skruv eller en mutter dit, när framskärmen sitter på speciellt. Så det här blir nog mycket lättare.